1165. En idrottsförening gick ett år med en förlust på 530 000. Sponsorerna ställde upp med 200 000 kronor. Resten skulle betalas av föreningen 1000 medlemmar. Hur mycket behövde varje medlem betala? Ska vi titta. Så förlust är 530 000. Betalar sponsorerna 200 000. Så har vi 330 000. Så har vi 330 000. Och de har 1000 medlemmar. Så flytta kommatecken tre gånger eller bara stryka de tre. Så varje medlem 30 kronor. 330 kronor per medlem. Jag vet inte vad som har hänt där.